Och mycket bättre de ser ut på plan än när jag träffade dem första gången och 1,5 månad sedan. Mycket stadig utveckling uppåt, mycket bättre på skridskorna, mycket bättre och finare klubbteknik. De kan passa, annars blir det inget spel utan passa. Så är det, hastighet, det är mycket fortare, mycket bättre. De visar stadig progress i sin utveckling bara på den korta tiden. Om det kommer att ske regelbundet, då tar de bra formen fram till VM.